hoppas att allting är bra med er. I den här videon så har jag tänkt att göra en tag som heter The Lip Product Addy Tag. Och den har 8 frågor som handlar om läppprodukter, så vi sätter igång! Mitt absoluta favoritläppbalsam kommer ifrån Nivea och detta är jättehypat här på YouTube, så ni har säkert sett det innan. Och detta är i doften Raspberry Rosé som jag har. Och det doftar jättemycket hallon, verkligen färska hallon. Detta är superåterfuktande, jag tycker det är väldigt värt priset eftersom den är väldigt dryg. Och jag upplever också att det håller väldigt länge och liksom verkligen återfuktar läpparna på djupet. Det enda röda läppstiftet jag har som jag tycker att jag passar i är ett ifrån MAC som jag fick ifrån min kompis Siri. Och detta är i färgen Plumfo. Och för er som inte är så bekanta med MACs liksom konsistenser på läppstiften, för jag säger ofta så här, ja men detta är ett luster och det här är ett matt och sådär, så kommer jag länka nedanför en sida där den beskriver alla finisherna. Men detta läppstiftet är ett luster i alla fall och det betyder att det är ganska sheer, alltså det är ganska transparent, men det går att bygga upp om man vill ha en liksom pigmenterad färg. Mitt favorit lyxläppstift kommer också ifrån MAC och detta är från deras kollektion som heter Viva Glam. Och när man köper ett Viva Glam-läppstift så går alla pengarna direkt till deras fond som donerar pengar till AIDS-forskning. Jag tycker att det är en så himla bra sak och när man liksom har lagt så mycket pengar på ett läppstift så tycker jag att det känns mycket bättre när man vet att pengarna går till en vettig sak. Jag har det i färgen Viva Glam 5 och detta är också ett luster. Det är en lite bruntonad nude och den har lite skimmer i också. Och den ser ut så och passar verkligen till alla sminkningar. Mina favorit drugstore läppstift kommer ifrån Maybelline New York och jag älskar verkligen konsistensen på deras läppstift. De är hur bra som helst och jag tycker att de håller verkligen hela dagen. Jag har 2 stycken och ett av dem är från deras skimriga kollektion och i nummer 145 Pink Diamonds. Först och främst är förpackningen jättefin också för priset. Och detta är en lite mera rosa nude kan man säga med skimmer i. Och mitt andra läppstift från Maybelline ser ut så här och det är i nummer 900 Pink Pop. Som är ett neonrosa läppstift och det är det som är så synd att det syns inte på min kamera. Jag vet inte vad som har hänt med kontrasten på min kamera så snälla hjälp mig någon om ni vet. Det är i alla fall neonrosa och det är så här riktigt babyrosa. Mitt favorit MAC-läppstift heter Snob och är i finishing satin som är typ världens finaste vardagliga rosa färg. Och detta har jag på läpparna nu och har haft det typ varje dag sedan jag skaffade det. Jag tycker det är hur fint som helst. Och sen så har min bästa kompis ett likadant vilket gör det lite som vårt bästa kompis läppstift. Ett läppstift som jag verkligen ångrar att jag köpte är typ ett av de första läppstiften jag köpte och kommer ifrån Isadoras Crystal Gloss Stick-kollektion. Och detta är i nummer 180 och är en jättefin ljusrosa färg så här. Men som ni ser så är det väldigt mycket skimmer och den är väldigt metallic. Så det ser på riktigt ut som mina läppar är vita och liksom lika blanka som en robot i princip. Det är precis lika metallic på läpparna som det är på min hand. Jag skulle väldigt gärna vilja använda läpppenna. Jag har bara inte fått tag i någon än som jag liksom tycker är billig och bra. Jag har velat beställa en ifrån Elfs hemsida jättelänge men det är alltid slut. Men jag har 2 stycken produkter som jag brukar använda som läpppennor. Och först så är det Elfs Matte Lip Color och det här är i färgen Natural tror jag det. Ser ut så här och är en jättefin färg egentligen. Så ser det ut och jag brukar använda det under läppstift när jag vill att det ska hålla längre. Och sen ett från Max Factor som heter Color Elixir Giant Pen Stick i färgen Couture Blush. Och så ser den ut. Den är lite mörkare. Mitt favoritgloss kommer ifrån NYX och i deras Butter Gloss och detta är också jättehypad på YouTube så ni vet säkert vilket det är. Och jag har i färgen Crème Brûlée som är en jättefin nudrosa färg, passar till verkligen alla läppstift. Och de här är så himla krämiga utan att bli klibbiga och det är verkligen mitt favoritgloss. Sen hade jag verkligen ingen aning om vad jag skulle ta med i kategorin något extra. Men jag tänkte att jag skulle ta med detta Lip Butter ifrån Revlon. Och dels för att det är en jättefin färg, men förpackningen ser så himla lyxig ut och verkligen dyr ut. Och jag tycker att jag känner mig så här verkligen exklusiv när jag tar på mig detta läppstiftet kan man väl kalla det.
Och färgen ser ut så, och jag har i färgen Strawberry Shortcake. Jättefin mellanrosa färg. Så det var allt för min Lip Product Addict tag, och jag kommer lämna några namn i beskrivningen som jag taggar. Sen såklart så taggar jag alla er som tittar, så ni som vill göra den här taggen får absolut göra det. Och om ni gör det så får ni gärna länka det nere i kommentarsfältet, så lovar jag att jag ska kolla på den. Sen om ni tyckte om videon får ni gärna ge videon en tummen upp, och så får ni gärna prenumerera om ni vill se mer av mina videos. Och så får ni ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om, och så ses vi i nästa video. Hejdå!